Tjurupa och varmt välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. I dagens video blir det faktiskt så mycket som det blir två knäckemackor med skinka och mjukost på. Har ni inte testat röd skinka med mjukost på, ni måste testa, så det är sjukt gott alltså. Så att jag vill lägga den där så länge som. Recommendation alltså. Det här är extra gott alltså. Skitgott alltså. Ja. Gott. Förlåt för avbrottet. Ja, vad var vi just i videon? Jag hoppas att ni mår bra, som sagt. Och idag är det lite solvärde då. Ja. Helt okej. Det är gott. Alltså ni måste sätta den här kombinationen. Frukostknäcke, smör, rökt skinka på och mildost. Så gott. Jag tänkte skicka iväg en hälsning på kanalen till en person som heter Herman. Tjo Herman, hoppas allt är bra med dig kingen och att du får en fantastiskt trevlig lördag som just den här dagen. Vad ska du äta? Ha kul att äta, när du skrivit lite under kommentarsfältet faktiskt. Själv ska man äta lite kyckling på Gideos resten sen igår. Som jag kommer nog spela in en mukbang på ska jag göra. Så att, håll utkik på det. Håll utkik på det också. Som sagt, det kommer också komma ut på YouTube. Det var gott. Gott, gott, gott. Jag har ju faktiskt lite cider här också, har jag dricka lite. Den är alkoholfri cider. Så att ja, den är alkoholfri större med. Det där blir cider, men det större med. Så. Jag var inte kall. Jag vet inte, jag tog upp mitt rum den här för, men det är en smak av färsk smak av päron. Gott. Jag kunde valt mjölk till detta, men jag tänkte nej, jag kör sidor, men ändå hade det. Så att ja. Bara.
Gott, gott. Gott. Men alltså det är så gott med knäckebröd. Ja, just det där. Så man pratar jättemycket bistå, men ja, jag njuter kan man säga. Jag älskar det här faktiskt, det är så gott. Vad ska ni äta för mat då? Får ni jättegärna kommentera under kommentarsfältet. Så gör de kåkarna. Gott. Ja, jag har inte mycket mer att säga. Jag hoppas att ni avnjöt min lilla, om nu vill säga det, som videos på kanalen. En liten mukbang. Ja, glöm inte att likea, kommentera, prenumerera och subscribe på kanalen. Så hörs och ses vi i nästa video. Ciao, ciao.